Tjena Mikis. Tjena. Ah, i Tärnaby. Ja. Och som jag trodde att jag skulle få med dig ut i skogen. Ja. Men icket. Nej. Alltså jag hade velat, men Livia sa att jag inte fick. Ja. Och då kände jag bara att så här, det kanske är något som ska hända. Alltså förstår du, att hon har fått en sån här feeling. Bara, du ska inte med. Så jag bara kände att jag gör inte det. Jag är lite rädd för att typ bli skjuten av någon. Ja. Hej mor. Hej. Var det allt snack om björn, tror du? Ja, det tror jag. Absolut. Ja. Det finns ingen björn. Ja, det säger du, men det är nog så att det finns. Så att jag känner bara att... Jag har aldrig sett. Jag önskar att jag hade sett. Men tror ni inte att om jag går ut i den där skogen, då har vi bara 14 björnar åt. Ja. Åh, Stockholmskött! Ja, exakt. Det är nog det de tänker. Mycket möjligt. Ja. Men vi hade lite lycka där ute idag. Ja. Jag och min bror. Exakt. Eller hela jaktlaget i och för sig, men... Vi fick lite action. Ja, jag fick se ko och kalv direkt, men de fick vi inte skjuta. Nej. Men han... han fick direkt bomba på en. Hej, Livi. Har du haft en bra dag idag, Livi? Jag vet inte. Kommer du inte ihåg vad vi har gjort? Alltså, jag pratar! Ja, okej. Vi har i alla fall varit ute i skogen. Och vi har med bobbling. Ja. Det här är jätteroligt. Kul. Hästen är jätteroligt. Du trivs här? Ja, det är jätteroligt. It's a handful. Ja. Här är mitt gamla pojkrum lite. Ja, och här bor ju vi då. Här. Jättemysigt. Vi har ju liksom utökats från att vi bara hade den här sängen till för barnen. Ja. Men det är jättemysigt. Jag älskar det här rummet. Vi har alltid bott här. Alltså vi har varit uppe i 12 år. Ja. Så jag har varit här i 12 år. Men det är något hus... Ja, sjukt. Ja. Det är sjukt. Mm. Det är ett hus med 4 stycken lägenheter. Ja, någon gång har vi ju bott där uppe. Nej, någon gång har vi bott där uppe. Någon som hyr det. Ja. Men jag trivs bäst här nere. Ja. Och här uppe, Mikis. Här är jävla grejt. Men den där. Ja. Du vet att det spökar här uppe. Nej. Alltså jag tror... Nu är det öppet här. Men jag har ju barnen som har letat leksaker. Ja. Karin har grejer, det kan man ju lugnt säga. Ja, men det har hon. Det har hon. Hon sparar allt. Den här lägenheten är ju faktiskt riktigt nice. Ja, så här är alltså en lägenhet då på toppen på huset. Och här har vi bott då en gång. Ja. Alltså det här är ju jättenice. Men jag vet inte varför jag gillar att bo där nere. Jag vet inte heller. För att jag alltid har gjort det. Ja. Du vet hur jag gillar det. Där inne spökar också. Men det spökar inte. Alltså björn kan man tro på, för det är på riktigt. Men det är spöken. Nej. Det finns inte. Kanske. Och då är det ju lite... Och här hyr de ju alltså ut, eller hur? Ja. Till läkare som kommer hit. Och det tycker du alltid är så himla bra. Alltså det är så skönt. Du vet att ligga precis här under. Ligger vi då. Och så har vi en läkare då som bor uppe. Och så sitter det lite sådana lite överallt. Vi ska visa dig på kamerum sen också. Men det här är ju en skitsoft lägenhet. Ja. Och här bor det då läkare. Som är uppe och jobbar på sjukhuset. Ja. Och det är väldigt skönt att veta när man sover en våning ner att det finns en läkare här uppe. Mm. Tycker inte du det? Jo, absolut. Ja, det är jätteskönt att veta så. Något händer, du kan bara kuta upp. Ja. Och bara, hallå, jag hade velat ha så jämnt. Mm. En läkare som bor en våning upp. Flytta inte. Skoja. Och sen så här är också tillrum. Ja. Så det finns ju verkligen plats här för många att bo. Det är nice. Jag pallar verkligen inte stökigt någon gång. Nej. Men det är kul att de får leka med sina kusiner. Ja. Har vi storjägaren här någonstans? Nej. Han kanske är duschen. Titta där, vet du. Ja. Coolt. Här ska ni få se det här pokalrummet. Alltså, check it out. Det här är dina grejer du har vunnit. Ja. Eller hur? Jag har för mig bara att vi har visat det här förut någon gång. Tror du? Det var väldigt, väldigt länge sedan. Ja. Jag kommer inte ihåg. Det här är ju alla dina priser. Ja. Har du tänkt att de ska flytta hem någon gång, eller? Ja, någon gång kanske. Några stycken som du är extra stolt över. Ja. Är det något som du är extra stolt över? Det är det. Vilket? VM-medaljerna där. Ja. Tre stycken. De tycker jag är rätt balla. Ja. Och sen är det de här två världscupsegrarna. Ja. Den. Och båda är Kitzbühel. Ja. Ja. Sen har vi ju... Årets idrottsman, eller? Nej, eller vad var det? Årets nykomling. Det var länge sedan. Ja. Tog den från Kalla. Det är sant. Ja, det är sant. Ja, det är en bedrift. Ja, det är bra. Jag fick inte vara på plats. Det var lite tråkigt faktiskt. Ja, men det var ju mitt i säsongen. Men bra gjort. Ja. Hur tycker du att jag såg ut som ugna? Jo,
Lite mätt. Äter lite bullar. Det var jättesöt. Ja, och sen här. Den här är du gömt här bakom. Den här är ju lite rolig. Jag var tvungen att ta fram där. Var det en reklam eller? Det var reklam. De har slätat ut ansiktena duktigt här. Jag var skapla i ett. Ja. Alltså, vem ser ut som? Nej, jag vet inte. Vet du vad du ser ut som? Nej. Det här är, om vi tar bort här. Straight out of Vampire Diaries. Ja, men faktiskt. Visst gör du det? Ja. Och hon ska precis bita dig i nacken. Ja. Det ser verkligen som det. Verkligen. Och nu kommer storjägaren. Det är storjägaren. Ja. Äntligen är du påklädd. Det är 50-50 med dig. Men frågan är nu, undrar jag. Ryker skägget nu? Ja, nu måste du skägget ryka. Ja. Nu har vi ju fått skjuta en älg. Ja. Ja, och vad hände med mig? Ja, du sköt ingen älg. Nej. Nej, för du ser ut... Ja. Men jag uppskattar det. Ja. Men vadå, spelar roll? Nu, ja, och du är ju också ett högvilt, ja. Exakt. Ja, men... Och vi har ju ändå fångat. Ja. Jag har inte skjutit ändå. Du är trophy wife. Ja. Ja. Ja, sjukt. Hur var det idag då? Idag, det här är mitt bästa jaktminne. Ja. Du fick till och med upp adrenalinet på mig. Ja. För vi gick bredvid varandra. Ja, så jag skrämde ju upp dig lite. Ja. Så att de är på väg mot dig. Men det var de inte, de var kvar. De var kvar. Och du smög i typ 20 minuter, så jag stod där uppe med puls. Bara, ja. Vad händer? Kommer den? Kommer de väl inte? Nej, jag han faktiskt fotar dem. Ja. Innan. Ja, är det så? Mm. Vill du visa bilden? Ja, jag sätter upp den här. Micke, det här är ju bössan också. Mm. Ja. Har du hållit i den bössan? Nej. Är det så? Men jag vågar inte det. Är det skott i den? Nej. Det är mycket skott. Nej, såklart inte. Ja. Hur känns det då? Jo, hur gör man det? Ja, sikta inte på mig. Du har inga skott i den. Nej, men ändå, man gör bara inte det. Vänta, lägger den där ska vara på axeln. Sådär. Så? Mm. Och så ska jag lägga kinden där. Men nu ser jag ingenting. Jo, det är för nära. Kan hon hålla den själv eller? Så här. Det är nu du släpper den. Oj, vad tungt. Jag hade kunnat skjuta dig där. Alltså, det på känns det stabilt eller? Nej, absolut. Alltså grejen, det här avsnittet så tänkte jag att vi skulle köra en skyttetävling. Du men du vågar inte. Nej, men jag vill inte göra det. Nej. Känns som att, alltså, det är klart att du vinner. Nej, det behöver det inte vara. Eller, varför tror du? Inte det? Jo, tjejer brukar vara duktiga på att skjuta. Eller hur? Jo, men jag är nog det. Är stabil. Men jag menar mer så här, jag vet inte. Nej, men det känns onödigt. Ja. Sen behöver vi ta och skjuta. Nej. Nu har ni gjort det. Nu är ni klara med det. För ja. Okej, cool. Ska vi gå upp och käka lite? Innan ja, men det tycker jag. Ja. Det här rensar vi upp bra, Mikis. Ja, det gjorde vi. Ja, riktigt bra. Ja. God mat då. Jättegod. Karin är så duktig. Ja. Det var inte konstigt att jag vägde 94 när jag flyttade härifrån. Nej, alltså det tycker jag inte. Jag hade vägt 94 om jag hade bott här. Ja, verkligen. Ja. Vi har försökt att städa det här också. Oj, jäklar vad jag var exponerad. Ja, det där ser ju... Så vi får göra ett litet test. Yes! Ja, för den här delen är ju då i samarbete med Sinni. Och som ni vet så har vi kört det tidigare. Och vi använder ju Sinni-produkterna hemma. Ja. Och för att förklara lite vad Sinni är då. Så är ju det... Alltså det, du kan ju filma de här. Det är ju såna här plastbehållare. Mm. Som du bara fyller på med vatten och en tablett. Precis, det är så enkelt genialiskt. Det är det. Och det gör ju liksom att det minskar, vad säger man, plastsvinnet. Men inte 9,9%. Ja. Sjukt där. Plus, du slipper ju bära hem, alltså från affären om du köper nya flaskor, massa vatten. Du går alltså runt och bär på vatten. Sen en till grej som jag tänkte på, det är ju så här, när det tar slut, då har du ju alltid, alltså det här tar ju så lite plats. Mm. I liksom, för vi har ju hemma hos oss till exempel, under våran, vad säger man, i köket. Ja. Där vi har de här grejerna. Det får inte plats så mycket. Vilket betyder att hade vi haft andra som vi slänger, behöver vi ju köpa fler. Alltså då ska det liksom ligga där. Exakt. Om det tar slut. Medan nu kan bara de här små ligga där. Mm. Så det är bättre liksom för miljön och bättre... Alltså ja, jag tycker de är helt fantastiska. Och jag tänker att vi kan köra ett litet test här nu. Jag tycker också det. Ja, vi gör det. De är så söta i den där åldern. Ja, de är det. Ja, kolla vad vackert det är. Ja, men de stöker ju ner något oändligt. Ja, det är helt sjukt. Ja, alltså. Så nu känner jag bara att det här måste vi lösa. Okej, och då kör vi... Det finns ju olika. Det finns för badrummet. Sjukt bra att ta bort kalk. Det finns även för köket
Och den är ju riktigt bra på att ta bort fett. Mm. Det är någonting jag verkligen uppskattar. För det är svårt att få bort från en spis till exempel. Ja, det är det. Verkligen. Ja, så att den här är grym. Den är grym. Mm. Okej, då kör vi allrengöringen. Alltså, hur bra var inte den här? Allt försvann. Va, snyggt. Ja, eller hur? Det är det här jag menar. Och de här flaskorna, eller alltså medlet i, det är liksom non-toxic. Så det är hur bra som helst också för, alltså till exempel vi som har barn. Ja. Jag brukar alltid tänka på det. De äter ju ofta vid vårat, vid våran köksö. Ja, precis. Och där vill man ju liksom inte, jag vill inte spraya saker jag inte vet vad det innehåller på bänkskivan och sen liksom lägga en bulle där. Det känns inte tryggt. Undra vad vi har haft i vår uppväxt egentligen. Ja, ah, nej men det är det. Man tänkte inte på det. Nu är det liksom så här, nu vet jag, de här är non-toxic. Jag kan liksom köra rent diskbänken och hela köket och de kan liksom äta rakt ur det. Förstår du? Så att det är också en trygghet tycker jag när man har barn. Så det är viktigt att ha, jag har satt en tejpbit också. Perfekt. Nej men det är viktigt när man har barn och kanske husdjur. Alltså att man tänker på sånt. Ja. Och då kanske ni undrar vart de här produkterna finns då. Det är ICA, Hemköp, Citygross, Eko och Meds. På fem ställen. Ja. Så där finns de. Och då är det bara liksom köpa nya såna här sen. När ni väl har köpt de här flarorna. Mm. Då är det enda ni behöver varje gång. Bara fylla på med såna här. Det är hur bra som helst. Ja, jag tycker det är grymt. Och älskar Cindy. Mikis? Ja? Det är lite för vackert ute. Det är lite för vackert. Får inte jag ta med dig på en liten promenad? Jo, jag vill det. Jag har längtat efter det här hela tiden vi har varit här. Ja. För du har liksom kört din jakt och nu får vi egentligen en liten stund utan kidsen. Snyggt. Det är ju lite trevligt faktiskt. Jag men skynda dig, för snart blir det bäckmörkt. Vi skyndar oss. Vi går. Och så kommer björnarna fram. Nej, sluta! Då vill jag inte gå ut. Jag skojar. Du lovar att det inte kommer vara en björn. Du lovar och svär. Jag tar med den lilla kniven. Skyddar du mig då? Jag skyddar dig. Ja, men ta med en kniv. Det är ju alltid det. Ta med en tjock kompis när du ska ut i skogen. Ja, men vilken tur att jag har med mig dig då. Nu då. Lilla skogsmulle. Ja, så här har du inte sett mig så många gånger. Nej, men bra. Men det är du. Du håller på att skymma, men tror du att vi hinner upp på den här toppen? Jag vet inte, men vi provar. Ja, ska vi ser hur långt vi kommer. Mm. Jag vill bara hitta ner, det är bara det. Ja, absolut. Ja. Tänk om vi skulle se älg nu också. Nej, men det vill jag inte. Varför inte? Men varför skulle jag vilja, alltså så här, jag förstår inte. Den kan bli arg. Det är en naturupplevelse. Nej, men jag har sett älg. Så här ute när du När jag var i Åre. Nej, vänta, det var en ren. Det var ren. Ja, det var ren. Men jag har för mig att jag har sett älg. Eller jag har sett älg när vi har åkt bil. Mm. Har vi sett älgar? Ja. Alltså, du har ju kört på en älg med mig i bilen. Ja, just det. Ja. Så att vi, jag har ju verkligen sett det. Oj, jag är ju stövlar, jag kan gå här. Det kan du. Woho! Som ett barn. All right, vi traskar på. Vi gör det. Hur går det, Mikis? Ja. Det är lite lerigt, va? Ja. Och det är tur att jag tog stövlar. Jag tänkte gå ut med mina... Först i Uggsen, då sa du nej. Och så tog jag jumpaskor. Men det var tur att jag inte gjorde det. Uggsen hade varit intressant. Ja, nej, men det hade blivit väldigt blött här. Så ett par stövlar är ju ett... måste! Det hade varit intressant att ha med dig. Jaga älg. Ja, jag hade ju bara skrikit så fort jag... Typ när jag ramlar. Här är faktiskt ett ställe som jag har tränat otroligt mycket på. Vägen vi körde upp. Ja. Cykla, sen springer man sista biten här. Ah, okej. Okay. Nice. Alltså, vi snackar lätt 200 gånger. Ja. Jag vet, så sjukt att du är uppväxt här. Det här har liksom varit din vardag. Knata runt här. Eller springa runt här. Eller? Ja. Ja. Wow. Vackert, va? Gud, vad fint. Ska komma ut härligt. Är det något suttit och eldat? Ja. Vad fint. Gud vad vackert. Har du inte lite i dig? Hur tänker du? Naturen. Alltså det är fint. Jag kan absolut så här förstå tanken med alla som älskar det här. Men jag är så här. Åh vad vackert. Så bara. Och så kan vi gå hem.
Eller? Alltså, jag förstår inte det andra. Varför skulle jag så vilja bara hänga här längre tid? Eller jag alltså göra upp en eld? Och liksom. Ja, men det skulle jag också kunna göra. Men det är ingenting som är så här... Nej, mysigt. Det är mysigt. Det handlar om kontraster i livet. Ja, alltså det är inte så att jag säger så här, nej, det här är onödigt. Alltså det är inte det jag menar. Det är jättevackert, men jag har inte samma känsla som du. Nej. Så första gången vi var här så tog du med mig upp. Vart upptog du mig? Där. Ja, där uppe. Ja. Och du vet, du var ju typ så här, det här är livet. Ja. Jag var så här, ja. Ja. Och sen bara, ska vi dra? Det är kallt. Det är kallt. Det är skitkallt. Men jag förstår, vissa har ju det. Alltså, ja. Så det är samma sak som när jag kan gå in mitt inne i stan. Och det är folk. Och det kanske är lite kväll och det är en fin solnedgång. Mitt i Stockholm City. Jag tycker också det är mysigt. Ja, men där får ju jag en sån här... Åh! Mm. Alltså, du vet, jag bara får så här, rus i kroppen. Mm. Och det kanske du får här. Mm. Så det är olika. Nu blir jag mer typ så här... Jag vill typ skrika här. Hallå! Gör det. Nej. Jo. Ska jag prova? Ja. Vad ska jag skrika då? Ja, inget olämpligt. För det ska eka ner till byn liksom. Så ungarna bara... Vad var det där? Okej, vad ska jag skrika då? Skrik bara... glädjetjut. Men det kan jag kan inte. Kan du visa mig? Kom igen. Joddla lite. Va? Det tror jag kan det. Kan du det? Nej, men låtsas att någon står i vägen på perrongen. Hej! Hej! Okej, vad ska jag skrika då? Snyggt. Känns det bra? Ja. Lite konstigt. Så vad säger du? Ska vi skaffa ett ställe här uppe? Nej. Nej, vi har ju mina föräldrar så vi behöver inte göra det. Nej, det känns, alltså, det är sjukt onödigt. Ja. Men ett ställe i framtiden så skulle jag ändå vilja ha en stuga. Mm. Den behöver inte vara stor. Den behöver inte ha el, rinnande vatten. Jo, det behöver den definitivt ha. Om jag ska komma dit. Ja. Den behöver definitivt ha el så och rinnande vatten. Den kommer vatten. Inte ha el eller rinnande vatten. Jo. Nej, men det kan vara min stuga. Okej, okay, det kan vara din stuga. Ja, det är sant. Mm. Så kan du sitta där på Mälarpaviljongen. Ja, mycket. Alltså, gud vad trevligt. Gud vad trevligt. Nej, vi hänger ihop, du och jag. Men då kör vi en... Alltså, då ska vi ha el och vatten. Ja. Ja. Det vill jag, i alla fall. Det ska vi ha. Mm. Och en väg dit. Och en väg dit. 100%. Mm. Och inte allt för långt från Stockholm. Nej, ungefär 30 minuter. Vi åker hem imorgon. Mm. Så jag hoppas ni har njutit lite av Tärnaby som vi har njutit också. Ja, det har vi verkligen. Sköt så ses vi hemma. Hej då. Hej då.